Tjena. Hej, hej. Tjena. Hej. Tjena. Hur är läget? Bara bra. Härligt. Vad heter du? Daniel Hansson. Olsson, okej. Okay. Var kommer du ifrån? Jag kommer här från Östersund. Östersund? Ja, Östersund. Östersund, nice. Ja. Nice. Hur var det att växa upp här? Bra. Ja. Vad tänkte du göra för slags låt? Jag tänkte faktiskt köra Straight From My Heart. Okej, och skriver du låtar själv eller inte? Nej, men jag har kompisar som hjälper mig att skriva så. Mm. Men jag funderar på att skriva själv. Okej, okay. Okay, perfekt. Ja. Mm. Så ska jag köra? Ja då. Okej. Okay. I just can't stop dreaming but I never ends. As long as you're gone, it may be as well pretend. I'll be coming. It's coming straight from the heart. Oh, give it to me straight from the heart. Tell me we can make one more start. You know I never go as long as you're gone. It's coming straight from the heart. Idol är inte din grej, skulle jag säga. Okay. Om du hade breakdansat så kanske jag skulle ha tyckt annorlunda, men... Jag har kompisar som breakdansar faktiskt. Mm. Ja, är det så? Ja. Okay. Men det hjälper inte nu? Nej. Nej. Så tack ska du ha. Ja, tack. Tack. Ha det bra. Tack så mycket. Ja.